Bor du i lägenhet och spolar ner något på toaletten så är det borta för alltid. Men bor du på landet så har du en backup. Det som du spolar ner på toaletten lämnar inte gården. Det här, det är en slamavskiljare. Eller en trekammarbrunn som man också kallar det. Den fungerar så här. Du kanske sitter och äter så du ska slippa se innehållet i den här brunnen. Men principen är, avloppet kommer alltså här uppifrån huset och går ett 110 mm rör hela vägen ner till trekammarbrunnen. Optimalt ska ett sånt här avloppsrör ligga med en lutning på 1-3%, det vill säga 1-3 cm fall per meter. Och det är för att har du en flackare lutning så rinner ju inte avloppet igenom. Och har du en brantare, alltför brant lutning, så rinner vattnet fort förbi och kan lämna klumpar efter sig, om du förstår vad jag menar. Vilket ökar risken för att det blir stopp i avloppet. Sen brukar man skilja på svartvatten och gråvatten. Svartvatten, det är avloppsvatten med klumpar, det vill säga vatten från toaletten. Och gråvatten, det är BDT-avlopp, det vill säga avlopp från bad, dukt och tvätt. Och där är det ju i stort sett bara vätska, så där behöver man inte samma rening. Det är ju svartvattnet som innehåller väldigt mycket näring, framförallt i form av kväve från urinen. BDT-avloppet innehåller också en del näring, och då är det framförallt fosfor från tvättmedel. När avloppet kommer in i trekammarbrunnen så kommer det först in i toppen på den första kammaren, som består av ungefär halva brunnen. Där kommer det flytande avloppet och bildar ett slamlager på toppen. Och det sjunkande kommer att lägga sig på botten. Därför har man på mitten en öppning som går in i kammare 2. Det betyder att det är varken sjunkande eller flytande partiklar som går in. Kammare 2 fungerar på samma sätt. Det separerar. En del grejer flyter upp och andra sjunker neråt. Och sen går det till tredje kammaren. Och där är det i stort sett bara flytande vatten. Det går sen vidare till en fördelningsbrunn som jag har här. Efter fördelningsbrunnen så går det vidare till infiltrationen. Min infiltration ligger här. Och den är egentligen för gammal. Den är drygt, man brukar räkna med en livslängd på 25 år på en infiltrationsanläggning. Och infiltrationen, det är i princip perforerade rör. Rör med hål i som ligger i en grusbädd en bit ner i marken. Och när det här vattnet från fördelningsbrunnen går ut i de här rören så sprids det ut i marken. Och i marken sker det kemiska och biologiska processer som bryter ner avloppet. Jag har hört att det vatten som renas genom marken blir renare än det avlopp som går ut från de kommunala reningsverken. Och det tror jag på. Naturen tar ju hand om de här grejerna. Det är ju naturprodukter. Problemet med en infiltrationsbädd som jag har här, det är att när den blir gammal så blir den inte lika effektiv. Det sätter ju igen efterhand. Och det betyder att min bädd fungerar inte så jättebra när det är sånt här väder. Nu har det ju varit först snö och sen har det varit snösmältning med mycket regn. Och det betyder att marken är mättad. Och då drabbas jag ibland av bubblande avlopp. Det betyder att vattennivån har stigit för högt här i trekammarbrunnen så att det täcker inloppet. Och när man då spolar så har luften ingenstans att ta vägen. Den kommer ju inte ut här när vattenståndet är över inloppet och då bubblar det i avloppet. Det är i princip bara ett problem för mig just när det är sånt här läge med mycket vatten som står i marken. Sommartid är inga problem, men det är ändå något jag har satt upp på att göra listan. Jag kommer att få gräva ett ny infiltrationsbädd. En sån här infiltration, det är väldigt beroende på markens beskaffenhet. Har du till exempel ren lerjord så funkar inte en infiltration.
För att leran håller ju vattnet och då fyller du bara på med vatten. Har du sandjord, ren sand, så kommer det bara rinna rakt igenom. Då blir det ingen reningseffekt. Men jag har ju morän här och det ligger olika lager i marken. Så här funkar det med infiltration. Kan man inte ha en infiltration så är alternativet en markbädd. Men det är en annan historia. Då har du alltså, det rinner ut på ytvattnet i ett gruslager. Men det där är en helt annan historia. Den här träkammarbrunnen, det är ju en traditionell variant som har funnits i många år. De är ju inte helt outslitliga eftersom det här avloppet kan ge sig på och bryta ner betongen efter många år. Samma sak, trädrötter kan ge sig in och spräcka den så att den börjar läcka. Och då fungerar ju inte själva systemet längre. Det här, det är min infiltrationsbädd. Har avlyftning där och sen ligger det rör i en grusbädd eller sandbädd. Det vet jag inte, för det är länge sedan den gjordes en bit ner i marken. Den här infiltrationen är den känsligaste delen av avloppet. Här märker man när det blir något problem. Det är så vilken kapacitet det hänger på. Som hur mycket kan den infiltrera på en gång? Till exempel ett antal år sedan, mitt i sommaren, så märkte jag att det var som ett träsk här. Det var fullt med vatten. Och det berodde på att jag hade en gammal toalettstol som stod och rann hela tiden. Den här flottören hade inte funkat så att den gått ner. Och efter några timmar så är det fullt med vatten här och då stiger det upp till ytan. Inte särskilt lyckat. Nu är ju så här års, så är ju problemet snarare att när det har snöat, vi hade ju 3 decimeter snö för några veckor sedan, och sen blir det regn och sen smälter det här. Då är marken mättad med vatten och det betyder att infiltrationen går ganska långsamt. Det är ju den kapaciteten man får försöka tänka på att det klarar av. En avloppsanläggning, ett enskilt avlopp, ska dimensioneras för att klara 5 personer. Även om du bara bor själv i huset så vet man inte vad som händer i framtiden. Så kommunerna brukar kräva att det ska vara dimensionerat för 5 personer. Och då får man tänka på, sätter du in ett badkar som helt plötsligt släpper ut ett par 100 liter vatten, så kan du komma till gränsen som den här inte klarar av i alla fall. Sen finns det naturligtvis många andra typer av avloppslösningar. Det finns sådana här slamavskiljare av plast som man måste förankra så de inte flyter upp. Och det finns sådana som kräver elektricitet och sådana som kräver att du tillsätter kemikalier. Det kan vara krav på sånt ifall du bor i ett känsligt läge, säga nära ett vattendrag eller sånt. Men jag som bor här ute i skogen, där är det inte lika känsligt. Här är lite grann om avlopp. Jag har som sagt enskilt avlopp och enskilt vatten. Jag försöker spara vatten nu och det är inte för att jag har brist på vatten. Jag har hur mycket vatten som helst. Men eftersom det vatten jag använder så här års går ju in i avloppsanläggningen och det är den jag försöker hålla igen på. Vill du se lite grann mer om hur enskilt vatten fungerar och hur man får vatten från djupborrad brunn, så kan du se det i den videon här bredvid. Den gjorde jag för ett tag sedan och där berättar jag hur mitt enskilda vatten fungerar. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen.